undrar om jag gjorde rätt när jag tackade ja till posten som sheriff i Red City. Sägs att den hålan är sista station före helvetet, Jolly. Ta det lugnt, cowboy. Man dör bara en gång. Ja, ett litet dopp gör mig gott innan jag träffar de där skjutglada galningarna. Stulit allt, till och med Jolly Jumper. Karriären som sheriff börjar bra. Vad har du råkat ut för? Går du i sömnen eller sportar du? Nej, rånad. Någon skurk stal rubbet, till och med hästen med. Snarga yngling, vill du bli förkyld? Ta på den här skjortan. Men frun... Så. Det är farligt att slarva med lilla hälsan. Ta plats nu, Tunis. Jag gissar att din ankomst lär väcka uppmärksamhet i Red City. Sluta låtsas så att du tänker och ge någon gång då. Två par knäktar, räcker det? Här ser du en kåk. Chefen, chefen! Gissa vad de har skickat hit. En ny sheriff. En sheriff i Red City. Det måste vara ett misstag. Han får inte vända ryggen till. Begravningsentreprenören måste ju leva han med. Han får enkel biljett till sina kollegor. 6 fot under jord. Han kommer visst idag. Kanske med diligensen klockan 3. Jag undrar just hur han ser ut, den där Lucky Luke. Jag har inte bett om något, okej? Okay? Red City är då rätt namn. Jorden är helt röd. Det sägs bero på allt blod som flutit här. Särskilt sheriffblod. Tror ni på det? Oh! Red City! 20 minuters uppehåll och lycka till ni som kliver av! Dra inte för snabbt. Det kan vara en hårding. En riktig hårding, tror jag. En leknos. En tunnis. Lever den nya blöjsheriffen. En snorvalp med nappflaska. Är sheriffen en napp? Då växer tänderna ut. Man kallar mig Pat Poker. Proffsspelare och ägare till barns silverdollar. Ni ska känna er mycket välkommen till Red City, sheriff. Låt mig nu få fästa denna stjärna på er så berömda bröstkorg. Ta med honom till baren. Jag bjuder på en omgång. Laget runt, för här ska firas. Blanda till din bästa drink, Bill, för att hedra vår nya sheriff. Det är vår nya sheriff. Herr sheriff. Det växer man av. Sheriffen behöver väl ett vapen? Exakt. Varsågod, Luke. Jag har fått äran att överräcka det nödvändiga instrumentet för att kunna upprätthålla lag och ordning i Red City. Dessutom, ta emot detta vackra och ädla ridljus som ett tecken på vår respekt. Men se upp, hästen är inte inriden. Och Tunis, har du tappat talförmågan? Kanske grabbhalva borde gå tillbaka till skolan! Ta förbi när ni vill, sheriff. För er är barnen alltid öppen. Fastalan, det där fåret bräcker inte sökt. Ingen risk att han lägger näsan i blöt. Om han försöker blir hans näsa platt. Tillbaka till korten. Och fortsätter förlora. Om ni inte vill förstöra dagen för mig. Vad dammigt. Joss Boone. Slim Wayne, dödad av en blind häst mitt i natten. Sam Oates, dödad i en olyckshändelse av en kula i ryggen. Dean Stockton, dödad av en stjärnsamlare. Att bära sheriffstjärna kan aldrig vara bra för hjärtat. Och hatten tycks ha levt farligt den också.
Han hade inte en chans med den här rostiga puffran. Om jag hade mina egna vapen. Och gamle Jolly. Undrar var han är. Va? Vad ska jag göra, chefen? Det vanliga för de som fuskar på min restaurang, Big Nose. Nu kan du be din sista bön, amigo. Hovslagaren, han knyter slipsknuten åt dig. Ja, jag har ju inte fuskat. Jag vann ju par i 3 år. Får man titta på? Alarm! Vår egen sheriff. Vad har du slängt, Bella lille? Okej, ta en titt när vi skipar rätt i sig i Red City. Men försök inte leka sheriff. Bra jobb, min lilla skunk. Iväg nu så man kan börja andas på nytt. Ah. Chefen kommer inte bli glad, grabbar. Kan inte hjälpa att jag avskyr skunkar. Inte ens med fusk så får jag det här och gå ut. Ja, dinglar paret i 3 för vinden nu. Inte riktigt, chefen. Sheriffens fel. Ah! Blir ni blåst av den här lipsillen? Men vem sköter lagen här? Ni, chefen! Han trotsar oss. Men inte länge till. Sköt dina egna affärer, pysen! Jag kommer! Jag kommer! Homomangen! Försiktigt! Det är farliga leksaker! Man kan skjuta hål med dem, eller hur? Ge hit den nu! Försiktigt! Försiktigt! Sluta leka nu! Shh! Hör! Shh! Lugn! Den försvinner snart! Jag avskyr myggor. Då ner! Den! Här, Liman, den dog av skräck. Men det är en kund som alla andra. Kalla mig inte Liman, det är att förolämpa min yrkeskår. Jag har en känsla av att den där grabbhalvan inte alls är någon grabbhalva. Kolla in! Är inte det där Jolly ser hans tvillingbror? Hej, gamle vän. Skönt att träffa dig. Det tog din tid. PP, de initialerna känner jag mer än väl igen. Dags att dra en liten poker med honom. Fyrtal gäst. 3 gånger i rad, inte sant? Vet ni var Pep Poker är? Leta efter den högsta penninghögen. Där bakom hittar du poker. Sista chansen. Inga fler insatser. Nummer 5, ja då, nu. Det var det värsta. Vår lilla grabb har varit i sheriff. Ska vi dra en poker? Jep, det var därför jag kom hit. Vanlig poker. Och inga byten. Vad vill du att vi satsar? Din häst. 4 kungar. 4 S. Blessen. Omöjligt. Mitt 5:e kort är ett S. Ingen kallar mig fuskare. Kom ihåg det. Och nu ta av dig kostymen. Spelet fortsätter, men med 52 kort i leken. Allt det här på din häst. Och det är jag som delar. Oj, knäktar. Flush. Okej, kusen är din. Men lämna Red City. Annars ansvarar jag inte för din säkerhet. Ska snacka med hästen.
slingen ligger nästan i blöt, hä? Jag ska nog visa honom. Big Nose, kom hit! En kniv i hjärtat. Det är inte bra för hälsan. Av med den. En kund mindre. Du hittar andra. Var inte ledsen, Lieman. Ett bra smeknamn. Fem, fyra, tre, ett, det gick. Vad i hela? Det är tomt. Pat Poker tog fel. Upp med händerna, ni är fast. Grabbhalva nu igen. Tack för era vapen. De fungerar trots allt bättre än min korkpistol. Det var värst. Han vågar arrestera dem. Det tar till. Tyvärr måste jag gå. Jag har ett viktigt möte med ni vet vem. Vår tur, Pat Poker. Den här gången är chanserna lika. Vad är det som har hänt? Grabbarna borde vara här för länge sedan med pengarna. Sheriffen är tillbaka. Big Nose, hovslagan och Jeff sitter i fängelset. Grabbhalvan är på väg hit, beväpnad. Krona, och han får en chans att lämna stan. Klave, är en töman. Klave, håll i närheten. Du kommer snart att behövas. Ge mig Winchester. Winchester, fire! Vad är det, chefen? Du... Kom, Ted. Vi ser bättre ute. Pat Poker, släpp geväret. Hej, sheriffen. Snygg din nya kostym. Jep, och jag vill inte ha några hål i den. Ta av dig ditt bälte. Du är arresterad. Säkert, jag trodde att det var bleknos. Riktigt, sheriff. Sluta fåna dig, grabbhalva. Du har ändå inga bevis mot mig. Poker, ditt samvete är lika svart som spaderes. Dina medbrottslingar har redan erkänt bankrånet. Och den som förlorar får betala. Det ska vi nog spela om. Du får 10 sekunder på dig att dra. 10 sekunder. Upp händerna! Den här stan är för liten för oss båda, Poker. Jag ska ge er en sista chans. När klockan slår så dra. Men försök inte fuska. Jag gillar att följa reglerna. Titta, han är större som döden levande. Turen vände sig, han dog som han alltid levat genom att bluffa. Han som var den bästa skytten i Red City.
Ja, han dog med stövlarna på ändå. Jo, men... Undan ur vägen, Pat Poker hindrar ölförsäljningen, förstår ni? Ja. På tal om öl, jag bjuder laget runt. Men vända till sheriffen. Nej tack, dags för kvällsronden. Nu kan man äntligen börja känna sig säker. Och säga, vi tog honom för en tunnis. Ja, det var med segern du. Slut nu. Äntligen. Jag började tro att jag verkligen var död. Det här är till dig. Men nu måste jag nog ge mig av. Men en dag ska jag nog göra upp med den där Lucky Luke. Vad är din häst? I ladan. Hej, Poker. Ute och spökar. Jag visste väl att du inte var död. När jag sköt siktade jag på din revolver. Och jag missar sällan mitt mål. Eftersom jag misstänkte att din vän entreprenör var med i komplotten så ville jag vara helt säker. Ni arresterade bägge två. Spelet är slut nu, Pat Poker. Du är fast, död eller levande. Snacka om att stå med ena foten i graven. När jag gräver, då gräver jag djupt, må jag säga. Krona, jag rider till höger. Klaven, till vänster. Den här gången är korten emot dig, Pat Poker. Framåt, Johnny! Galopp! Tänksna, sheriffen Lucky Luke. Bra, Jolly, vi tar in. Kom igen. Vi tar genvägen över berget. Han fortsätter nog rakt fram. Räddad. Idioten tog raka vägen. Underligt, ingen mera damm. Helt om, Jolly. Det måste vara här en väg av. Följ efter. Vi övernattar här, Jolly. Det börjar bli brant och mörkt. Vi fortsätter i gryningen.
fasansfullt. Klippan gav vika under hans tyngd. Hans tur vände. Det gick inte längre att fuska. Släng hit lassot och stå inte där och yra. Man måste ta chansen. Pat Poker, du är arresterad. Ja, men det är allt jag begär, Lucky Luke. Den här gången har jag tid att lyckas utan att fuska. There, guys.